Sankt Olofs kyrka ligger i nuvarande Visby botaniska trädgård och är uppkallad efter den norska kungen Olof Haraldsson som blev helgonförklarad när han dödades i slaget vid Sticklestad år 1030. Kyrkan byggdes i början av 1200-talet och var på sin tid en av Visbys största och mest påkostade kyrkor, och Sankt Olof bidrog till att Gotland kristnades. Hans avbild finns i många gotländska kyrkor. Kyrkan hade formen av en basilika, det vill säga med ett högt mittskepp och ett lägre sidoskepp. Idag återstår bara delar av kyrkans västra torn ovan mark. Efter medeltidens slut revs Sankt Olofs kyrka och murverket och stenarna användes till nya byggnader i Visby innerstad.